anime haciendo ayer. Ja, hur högt vågar ni tror ni? Hela vägen. Ja. Vem vinkar ni till? Ser ni Anna? Hallå! Med jävla flaggstång. Ja, lite kittlar det röva va? Ja, men jag har ju så mitt, det kniper ju för mig. Inte här, inte detta, men när jag åker fort i bil exempelvis. Då blir jag livrädd. Var det kommer ifrån? Jag tror att det är champagne. Så, har ni provat det? Ja. Nu är det Annas tur. Såg ni långt? Ja, jag skämtade om att du skulle se Martin. Det gjorde man såg oss. Va, såg ni honom? Ja, vi såg att han spelade. Aha. Om vi hade haft en kikare. Hallå allihopa. Idag, som ni såg, när tjejerna åkte upp i korgen så har vi tagit fram multifarmen. Vi ska åka upp, vi ska göra rent stuprännor, vi ska tvätta pergolataket som vi har här. Och det ska vi göra med högtryckstvätt. Så jag har med mig lite algmedel. Jag har högtryckstvätten. Så det här ska bli, men det blir nog bra. Jag ska tvätta där. Och Anna ska måla fasadväggen. Det har varit jättemånga frågor om multifarmen. Och jag har inte använt den så mycket det senaste. Jag var väldigt mycket ute efter semestern och körde. Och sen nu har jag blivit grävmaskinist. Hyllert i Vara har köpt tillbaka maskinen. Det har inte blivit så att jag fick igång den här maskinen. För det som var planerat. Så de har köpt tillbaka maskinen. Och ska hämta denna, troligtvis denna veckan. Så nu vet ni det. Så den ska åka, jag vet inte om den skulle åka iväg på någon. Mässa tror jag det var. Marknadmässa någonstans i Sverige. Men jag kommer lägga ut lite på Instagram om de lägger ut. Och gå gärna in på Hyllert. Och följ dem på Instagram. Nu såg jag faktiskt igår på deras Instagram-konto att de har fått hem en elteleskopare. Jävligt coolt. Lite. Ska starta.
Nu ska jag börja med att dra stuprännan för undan den skräpet. Och sen drar vi på lite medel. Nytvättat tak. Känns hur bra som helst. Det enda är vi har det här kvar. Så jag ska gå över detta nu innan jag kör ner. Så att vi får bort det här tråkiga. Det är ju bara att skölja av så här. Det här kommer man alltid få, för det är hit allt vatten landar och droppar av. Men det är bara att tvätta rent. Vilken vårkänsla jag fick nu. När man står här och grejer. Varmt. Jag har i och för sig underställt på mig, men man behöver inte ha svinvarma kläder direkt. Det är skönt. Ja. Aj, så fan. Nej, ska jag med. Illa. Onödigt. Så, ska bara ta dem kvar där borta, sen så är vi färdiga. Men så skönt. Och sicken sol. Ha? Oj, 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 oj. Är det gött? Sola. Livet på en pinne. Jag har kommit en liten bit, men det är så gött att ta en kaffe i solen och bara götta sig. Det är fortfarande rätt så kallt i skuggan. Så det behöver värmas på här mellan. Melvin är igång och tvättar kåporna till mopeden. Vad är vad det heter? Sprayspackla, va? Jag vet inte, prime. Prima, ja, precis. Prima dem så att de blir plana. Och så ska vi lacka om dem. Är det nästa steg alltså? Om de slipat färdigt? Ja, de har ju slipat allting. Så nu ska det här primen på då. Och så ska det bara uns slipas. Så alla reper. Med fint papper då. Ja. Och sen ska vi lacka. Det ska bli roligt. Häng upp i taket och så bara. Det är coolt. Shoot. Nu ska Anna måla två brädor ovanför fönstret. Och sen är det egentligen där vi bytte fasaden. Så det blir ju härifrån till hit. Hej Kevin. Tack. Anna ska upp och måla. Du kan ju vri korgen sen när du kommer upp lite längre. Ja, så bara. Så blir vi färdiga med detta med. Det känns ju skönt.
Så kanske. Jag måste ändå lite närmare. Ja. Man vågar ju inte. Lite till. Det blir bra, va? Ja, det ska nog gå. Du kan stänga av så länge om du vill. Ja, det vill jag, för jag blir ju här uppe en stund. Ja. Vad gör du då? Men jag börjar med fönstret nu bara. Göra rent det? Det är fruktansvärt smutsigt. Jag är osäker på om det är en del färgfläckar man som inte går bort kanske. Men jag har rakblad. Ja. Jag kan gå och se om jag hittar det. Mm. Jag behöver måla då. We would find the time.